Jag heter Maria Granö och bor här i Storstockholm, i Nacka. Och i hela mitt liv har jag arbetat med människor i olika situationer och tycker det är väldigt, väldigt roligt med film. Jag tillhör de som går upp mitt i natten och ser med fördel Oscarsgalan live. Jag har också ett väldigt stort vinintresse. Under många år så importerade jag viner för att ha någonting gott och till maten exempelvis. Men också för att lära mig väldigt mycket om viner. Och för att hålla mig i form så är det alltid väldigt trevligt att gå en golfrunda.